Hej och välkommen bekantar med Yamarin 67DC. Yamarin 67DC erbjuder alla de bekvämligheter man kan förvänta sig av en ny modern DC-båt. Om vi börjar här i aktern så kan vi se att Yamarin 67DC kan utrustas med motorer från 150 till 250 hästkrafter. Här har vi en Yamaha 250 hästkrafter vit som kompletterar båten mycket väl och ser riktigt bra ut. Längst ut i aktern har vi också stora badplattformar. Det är lätt att röra sig säkert. Och har vi förvaringsutrymme naturligtvis för tampar och diverse saker man vill hämta med sig. Den här båten är utrustad med en vattenskidbåge som är en option. Och naturligtvis fungerar mycket bra som vattensport, men framförallt också som grabbräck när man rör sig på akterdäcket. Man kan likaså utrusta Yamarin 67DC med en ankarvinch och den är tillval. Om vi rör oss vidare in i sittbrunnen så ser vi att vi har klara, tydliga trappsteg. Det vill säga det är en enkelt och säkert att röra sig ner i sittbrunnen. Här nere i sittbrunnen ser vi att vi har en mycket skön öppen socialt område som kan kompletteras med det här dubbelsätet för föraren genom att flippa ryggstödet andra hållet och skapar man ett mycket skönt område där man ska sitta och njuta av vackra sommardagar. Bordet kommer också som tillval och det gör det möjligt att röra på det beroende på hur många man sitter kring bordet, vill man sitta och fika, äta, helt hur som helst. Det är ett justerbart bord. Det är mycket behändigt. Sen kan man förstås sänka ner bordet och så skapar man, får man en solbädd som man kan ligga och njuta av solen. I aktern har vi naturligtvis gott om förvaringsutrymmen under alla bänkar. Och som tillval kan man också ta en pentrymodul där vi då har en spis, kran och sink. Under det naturligtvis också förvaringsutrymme för diverse kökstillbehör. Om vi går vidare, tittar på förarens område. Först kan man förstås sitta och köra. Man hittar en bekväm körställning genom att röra framåt bänken om man så önskar. Vill man igen köra stående kan man lyfta på sätet i offshore-position och då är det bekvämt att köra stående också. Båten kommer också utrustad som standard med Yamarin Q-systemet. Standardstorleken är 10 tum. Den här har vi tillvals som är då en 16 tums screen. Alla instrument, knappar är placerade. Det är uttänkt placering, de är lätt att använda och har vi ändå en dedikerad plats för joysticken som då kommer med 250 hästars Yamaha som tillval. Yamahas egen screen hittar vi också egen plats för, så det är väldigt bekvämt, enkelt att hantera båten. Båten kan också utrustas som tillval med kylskåp, ett mycket behändigt utdragbart kylfack där då man kan lasta med sig diverse kylvaror man vill ha med på sina sommarutflykter. Om vi tittar in i hytten, det finns utrymme, bekvämt utrymme för två vuxna, ett barn och sova över om man så önskar. Där under bädden hittar vi också gott om förvaringsutrymme, så det är enkelt att packa med sig det man behöver med på sina utflykter. En viktig sak är naturligtvis Yamarin är säkerhet, det ska vara lätt och säkert att röra sig i båten. Och det är bland annat de här trappstegen, vi har fasta trappsteg här, breda trappsteg. Så det är lätt att stiga upp och kliva fram på framdäcket. Den här båten är utrustad med Flexitik däckmaterial, vilket inte bara ser bra ut, men det också ger väldigt bra fäste och grepp även om det är vått. Så det är alltid lätt att röra sig och säkert. De alla gångytorna här har vi Flexitik. Sen ser vi här på fördäcket har vi en stor glaslucka som inte bara ger ljus in i framhytten, men också när man kommer ombord och vill lasta sina saker är det lätt att fälla dem ner, rakt ner i förhytten utan att man behöver gå bära in dem i sittbrunnen.
Och längst ut har vi naturligtvis en utrymme för tampar och tillbehör får man en stege så det är lätt att kliva i land. Här var en kort introduktion av Yamarin 67DC. Kontakta gärna en av våra duktiga Yamarin-handlare för att höra mera om Yamarin 67DC. Tack ska ni ha!